Idag ska jag visa er tre superbra sätt att mealpreppa på. Jag kommer visa ett frukostalternativ, ett lunchalternativ och ett middagsalternativ. Jag tycker själv inte att det är så jättekul att laga mat, men jag är väldigt noga med att jag ska få i mig rätt mängd näring och kalorier och protein varje dag. Och därför är foodpreppa ett perfekt sätt för mig. Och om du har lust att gå ner i vikt så rekommenderar jag starkt att foodpreppa och mealpreppa, eller vad man vill kalla det, göra matlådor helt enkelt. För att göra de nyttiga alternativen mer lättillgängliga än de onyttiga alternativen. Det finns ju en anledning till varför man säger snabbmat till de här ohälsosamma alternativen som McDonald's och, ja men, ni vet, pizza och sånt som egentligen inte är så jättebra för våran kropp. Det är för att det är lätt. Är man jättehungrig så vill man knappast ställa sig och laga massa avancerade, nyttiga maträtter. Men har du det färdigt stående i en låda i kylen så är det mycket lättare att gå för det nyttiga alternativet än att sticka iväg till McDonald's. Så idag ska jag dela med mig av tre olika varianter på matlådor och jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon och att ni får ut någonting av den. Spara videon och testa dessa meal prep-alternativen. Nu ska jag springa och handla och sen preppar vi. Okej, det första vi ska meal preppa, det är det viktigaste målet på dagen. Nej. Det beror ju på vad man själv tycker är det viktigaste, men det är ett väldigt viktigt mål och det är frukost. Det första du äter efter att du har sovit hela natten. Och jag har blivit en stor fan av overnight oats. Det är en väldigt enkel men hälsosam måltid. Och det bästa av allt är att du kan äta det både kallt och varmt beroende på vad du själv tycker och... Så länge du gör grundreceptet så kan du sen lägga till tillbehören och variera där. Jag ska visa min favorit och jag brukar alltid foodpreppa 3 dagar framåt. För den 4:e dagen så blir det lite så här halvgott. Det går att uppbevara i kylen upp till 5 dagar, men jag rekommenderar att köra 3. Jag kommer visa er hur man gör grundreceptet och vad jag tycker är godast tillbehör till. Och så, ja... Kör vi! Börja med att hälla i 2 deciliter havregryn och 1/2 deciliter chia. Och så ska vi ha i 2 deciliter mjölk. Och så tar vi 1 tesked med kanel och 1 matsked agavesyra. Så, då har vi gjort färdigt våra overnight oats. Jag älskar att ha kanel i mina overnight oats och sen toppa med äpplebitar och en klick jordnötssmör. Det här håller jag mig mätt på ganska länge. Det är en väldigt fiberrik och bra frukost. Så jag rekommenderar verkligen att testa denna. Och om du inte äter upp alla 3 till frukost så kanske du vill ha den till mellanmål. Och då rekommenderar jag att sätta den 1 minut i mikron. Då smakar det mer som äpplepaj och är supergott. Man kan hälla lite mjölk över och ja... Så gott. Det var våra overnight oats. Det jag gör är att sätta på ett lock och sen ställer jag in den i kylen. Och som sagt så håller dessa nu i 5 dygn ungefär. Så. Ni som följer mig vet att jag alltid sitter och jobbar samtidigt som jag äter frukost. Och idag är inget undantag. Det jag gjorde var att värma den här overnight oatsen som jag gjorde. Jag gjorde ju 3 stycken. Och eftersom den inte har stått över natten... Och jag är superhungrig så tänker jag att ja, men då värmer jag den så blir det som en äpplepaj. Supergott, bra start på dagen. Så se, det ryker till och med. Okej, så här är det. Jag
är ingen såsälskare, så för mig är det inte så svårt. Men jag vet att det finns väldigt många där ute som älskar sina såser, och därför är det svårt att hålla vikten nere eller eventuellt gå ner i vikt, eftersom såser ofta är väldigt gräddiga och innehåller mycket kalorier. Så nu ska jag visa er ett väldigt bra alternativ till sås. Man vill ju inte att maten ska vara torr, och det som jag verkligen älskar till, det är hummus. Så nu ska jag visa er hur man gör en väldigt god och krämig hummus, och som dessutom innehåller väldigt mycket protein och inte så mycket kalorier som en gräddig sås. Så jag tänkte ha denna hummusen till min matlåda, och ja, den är supergod. Man kan också ha den till snacks eller morotstavar eller vad som helst. Jag äter den till väldigt mycket. Så här gör man. Du behöver kikärtor, vitlök, tahini, citron och salt och peppar. Då gör vi så här. Då har vi hällt i kikärtorna här i. Och ska jag vara helt ärlig så brukar jag faktiskt göra detta lite på känn. Men för att vara pedagogisk ska jag försöka hålla mig till ett någorlunda recept. En burk kikärtor. En matsked tahini, eller så här, nästan en matsked. Och ska jag vara helt ärlig så måste man inte ha tahini om man inte vill, men det ger en väldigt god smak och bättre konsistens. Men jag har provat att göra hummus utan tahini och det funkar också hur bra som helst. Sen tar jag en vitlöksklyfta. Och jag älskar vitlök. Så jag brukar ta en ganska stor vitlöksklyfta. Men här får man ju såklart anpassa efter vad man själv tycker om. Blup. Och jag gör inte någon sån här avancerad hackning och grejer. Utan jag kommer använda mig utav en stavmixer. För att jag vill göra det så enkelt som möjligt. Och det blir det när man gör det så enkelt som möjligt. Och så ska vi såklart ha citron. Och det jag gör då är att jag pressar i lite citronsaft från ungefär en halv citron. Så häller vi lite citron. Så, sen är det ju väldigt viktigt att ha lite salt och peppar. Salt och peppar. Salt och peppar. Alltså, nu är jag snurrig här. Och sen glömde jag att visa en absolut viktig ingrediens för att kunna göra hummus. Och det är såklart olivolja. Jag har turen att ha föräldrar som har ett hus i Spanien, så denna olivoljan är fantastiskt god. Luktar så mycket oliv. Är väldigt, väldigt, väldigt god. Och nu ser jag att den är slut, så det är tur att mamma och pappa är i Spanien så de kan ta med sig ny till mig. Nu vet inte jag exakt hur mycket jag har i, men ni såg ju ungefär kanske 2 matskedar. Och sen vatten. Och vatten har man för att få önskad konsistens. Och jag, eftersom jag ska använda denna som ett alternativ till sås, så vill jag gärna att den ska vara ganska lös. Men vi häller i lite grann och så provar vi oss fram. Så gick det ju inte att skära dem i bitar. Så därför lägger jag dem i stekpannan först så att de får tina lite grann. Och sen skär jag dem i mindre bitar. För det är så jag gillar att äta dem i min matlåda. Det ska vara enkelt och lätt, och man ska inte behöva sitta och äta med kniv och gaffel. Utan jag vill gärna kunna äta mina matlådor med endast en gaffel. Därför är det ganska lämpligt att all mat ska vara i bitar. Matlådorna klara, och det jag har i är kyckling, broccoli, sötpotatis, spenat och hummusen. Supergott, näringsrikt, tillräckligt med protein och mättande och väldigt, väldigt gott.
er! Nu är det en ny dag och jag ska sätta igång och göra matlåda nummer 3. Så vi sätter igång och lagar lite mat. Så kan det vara gott med en kall och fräsch och syrlig sås. Men som jag nämnde till er tidigare så är jag inte jätteförtjust i feta såser. Men detta är ett väldigt bra alternativ. Vi kommer göra en sås av avokado och lite till. Okej, för att göra denna supergoda såsen så behöver man följande ingredienser. Gräddfil, avokado, lime, salt, peppar och dill. Och du behöver en mixer för att kunna göra avokadon riktigt krämig och god. Den här såsen är så enkel att göra och den är så krämig och god och ja, verkligen. Pricken över it när man ska äta lax. Ni måste testa den om ni gillar fisk och kall sås. Så här har vi resultatet av mina supersmarriga fiskmatlådor. Vi har spenat, ärtor, lax, svartris, morötter och en avokadosås. Jag hoppas att ni tyckte det var lika kul att göra dessa matlådor tillsammans med mig som jag tyckte det var att mealpreppa tillsammans med er. Nu ska jag hugga in i den här matlådan som jag har lagt ut på en tallrik istället. Som ni ser så ser det lite trevligare ut när man lägger upp det på en tallrik. Väldigt färgstark och näringsrik och jättegod. Om ni tyckte denna videon var kul att se och om ni vill ha ännu fler food prep idéer så får ni jättegärna kommentera här nedan. Och har ni några tips på eller önskemål på vad ni har lust att se, till exempel vegomat eller något liknande, så får ni gärna hojta till så fixar vi det. Nu ska jag som sagt hugga in denna maten och så önskar jag er en fortsatt fin dag så ses vi om några dagar igen. Hejdå! Don't get it.